God morgon allihopa! Dags för mig att kliva upp till en ny vecka. Jag är lite seg och skulle gärna vilja stanna kvar här i sängen hela veckan. Eller inte alls! Jag är superpigg och skittaggad på att ge mig iväg till ön. För den här veckan kommer det handla om golvbygge. Och idag sätter vi igång, för jag ska åka ner och möta Martin som är jätteduktig på att snickra. Han ska visa mig hur jag ska göra och resten av veckan kommer det komma flera vänner som hjälper mig med det här golvbygget. Så att jag är jättetaggad. Jag ska bara väcka Jason nu för att han är inte lätt att väcka kan jag säga. Eller hur Jason? Det är min lilla tonåring det där. Han får man dra upp i sängen varje morgon. Men nu kör vi i varje fall. Jag håller på att mäta ut var tältet ska stå. Jag håller på att göra... plant så att jag kan få upp tältet. Jag har tagit snöre som är 3 meter och så har jag försökt hitta en central plats där centrum ska vara i tältet och så sätter jag ut pinnar helt enkelt runt om så får jag röja där emellan. Ja, vi får se hur det här går. Massa hallonbuskar jag får ta bort. Jag som älskar hallon. Men det finns lika mycket på den här sidan. Så jag överlever nog. Hur går det för dig Jason? Va? Hittar du någon pinne? Jag tror vi ska gräva lite höjdskillnad där bara. Men det börjar bli fint. Jag fick ju superbra hjälp av er gällande golvbygget. Jag fick ritningar skickat till mig och jag fick tips om hur jag skulle tänka gällande det. Men jag tänkt och kommer fram till att jag vill inte hålla på att köpa virke. Så långt det går i varje fall. Jag vill använda det som finns. Så att de här reglarna kommer jag... ta det som finns här i skogen. Och det som finns mycket av är träd som ligger över hela den här lilla ön. Det är träd som har blåsit omkull eller så är det träd som Olle har fällt redan. Så att jag kommer börja såga upp de här nu. Och till 7 meters längder. Och få hjälp att släpa bortom till själva platsen där jag ska tältet och så börja montera ihop en ram med reglar som kommer bestå av virke härifrån skogen. Och uppe på det så kommer jag lägga virket från ladan så långt det räcker då. Det är ju stort, det är 49 kvadratmeter golv som ska bli så att det kommer ju absolut inte räcka med allt men så långt det går så ska jag försöka. Så det känns superbra. Nu haglar det. Ja, härligt.
är lite rolig. Nu håller vi på och funderar här. Men nu har vi gjort ett hörn där. Så ska det bli hörn där. Och tyvärr måste de där ryka, de där stackars träden. Men de kommer vi använda till reglar helt enkelt. Martin håller på att hjälpa mig hur jag ska bygga. Och då har vi gjort en ram här nu. Som ska bli tältets... Vad heter det? Grund? Nej, så heter det inte. Ja, alltså golvplankorna ska ligga ovanför den här. Bravo! Woo! Nu är vi i full gång och får ihop den här ramen. Vi håller på och dymlar. Ska vi se om vi kan visa. Nu har vi gjort den första dimmel här. Kolla vad fint. Vi har Mattias, Martin, Åsa håller på att göra en väg upp till båten. Sidan håller på att tälja dymlar. Och Jason vill att vi kastar boll. Eller hur? Du vill det? Och lite grövre stockar har vi fixat till eldstaden också. Till och med flytta på eldstaden en gång så att vi skulle få bättre plats. Nu är det första bjälken på väg. Nu har vi stagat upp hela formen här. Så här. Det ska stå stadigt. Och så ska vi få upp reglarna. Gör det sådär. Nu har vi käkat lite lunch här och håller på och funderar hur vi ska fortsätta bygget. Nu är det slut på rasten. Jag har precis börjat. Så här ser det ut när vi lämnar idag. Så jävla nöjd. Nu ska jag bara börja lägga golv. Det blir morgon. Så jävla snyggt. Hej då! Tack för idag! Hej då! Nu har det gått ännu en vecka på den här ön. Golvstommen är klar. Det känns helt magiskt roligt. Nu är det bara att börja och lägga golvplanken. Jag ska försöka förklara vad det är som gör att jag vågar ta det där steget. Jag får jättemycket frågor av er. Att ni också har massa drömmar, men man gör dem liksom inte. Och vad är det som gör att jag vågar? Det här är ju jättesvårt att sätta ord på, men för mig tror jag det handlar mycket om tillit. Oftast är det så här det börjar för mig.
det kommer en känsla och en tanke till mig att jag skulle vilja bo ute på en ö. Den tanken fick jag för över ett år sedan nu. Och när jag märker att den här tanken fastnar i mig. Det här med att bo på en ö var ju inte det enda som jag tänkte på för ett år sedan. Jag hade planer att cykla i Norge några månader. Och jag hade nog mer tankar. Men just de här, när det fastnar, Norgecyklingen, den fastnar liksom inte hos mig. Och då är det inte rätt just nu för mig. Då släpper jag den och så går jag vidare. Men det här med att bo på en ö eller bo ute i skogen i tält i ett år, den satt kvar. Och då känns det som att det är sant hos mig. Då är det någonting jag ska följa och börja liksom titta på. Och då börjar jag oftast med att måla upp en bild. Och det gör jag fysiskt på ett papper med färger och grejer. Så står det bo i tält ett år på mitt papper. Och vad skulle jag behöva då? Och sen det här att jag tar steget, det har att göra med tillit. Jag är inte rädd för att det inte ska funka. Jag är inte ett dugg rädd för det, utan när det är sant i mig, det här vill jag verkligen, då vet jag att det löser sig. Och den tilliten har jag tränat på. Det är ingenting som jag är född, kanske jag var född med den, men den har inte funnits alltid där, utan att jag har verkligen fått träna på den. Det som krånglar till det för oss, att vi inte vågar, det är att vi måste veta nästa steg hela tiden. Om jag ser upp min lägenhet, då måste jag känna mig trygg. Då måste jag ha en plats att bo på. Det är ju ganska normalt. Men det är där det inte... Det är den processen som inte behövs för mig, utan jag kan släppa den här lägenheten och veta att det löser sig. Känslan i mig att jag ska bo ute är rätt, då vet jag att det löser sig. Jag vet inte hur, men jag vet att det löser sig. Och sen ligger ju inte jag på soffan hemma och pillar mig naveln och tänker så här att ja, känslan är rätt i mig, jag vet att det här kommer lösa sig. Så att nu väntar jag på att markägaren ska dimpa ner. Utan det är ju ett jobb jag börjar lägga ner. Jag börjar liksom skapa med kontakter. Jag börjar höra mig för. Lägga ut krokar här och där. Och så helt plötsligt så står det någon där och säger bara här. Här har jag mark. Och så löser sig den grejen. Och då är nästa grej med tält till exempel. Då är det någon som känner någon som har kontakter och så löser det sig. Så att det är så det funkar för mig, att jag vågar släppa kontrollen. Jag tror det är det handlar om. Så att det tror jag är nyckeln för mig, att våga hoppa. Och det är inget konstigt för mig, utan det är inget så här svart hål som jag hoppar emot. Utan det är bara spännande och där jag är nyfiken på vad nästa lösning ska bli, hur den ser ut. Det är jättespännande vilka människor som jag möter och jag kommer få hjälp av och som jag kan hjälpa i gengäld. Så att det är liksom en, ja, det är ett flöde av energi. Så ser jag det. Det är ett flöde av energi hela tiden och jag är i våg av den energin. Så att för mig är det inget svårt att göra sådana här saker. Men jag har full respekt för att det inte är lätt att släppa taget. Jag har ju också varit så tidigare i mitt liv. Allt har sin tid också, brukar jag säga. För att när man har barn och familj, och då har man ju andra att ta hänsyn också till. Så att det kanske är lite enklare för mig som lever själv och har Jason att tänka på i stort sett. Mina barn är ju stora nu. Så att ja, jag vet inte. Men jag hoppas att det kan ge någonting att träna på. Det kan ju vara något litet. Ni kanske har drömmar om att bara sova ute i skogen i tält en natt. För det är ju inte alla som vågar det, och det förstår jag också. Och då kan det vara en målbild att jag vill sova i tält. Om det känns äkta och sant det är att jag vill sova i tält, då kommer det lösa sig. Om ni bara vågar släppa taget hur det ska gå till och börja
lägga ut krokar. Hur gör man? Är det någon som kan vara med mig? Och jag lovar, plötsligt kommer det stå någon där som kommer följa med er på er första tälttur. Men våga släppa taget och gör det bara. Det har jag haft med mig många, många år. Gör det bara. Vad gör du om jag misslyckas? Då har jag lärt mig någonting. Så att, ja, gör det bara hörni. Hoppas att vi ses nästa vecka. Då börjar vi golvbygget.